tekaka som du bakar själv är en helt annan brödsituation än den tekaka du köper i konditoriet. Och därför är det viktigt att du tänker efter vad det egentligen är du vill med din tekaka och hur du på bästa sätt kan anpassa den efter målgruppen. Just idag har jag bestämt mig för att använda ett ljust lantbrödsmjöl som innehåller en del surdegskultur för att få lite extra tjofräs i tekakorna. Och dessutom så tänker jag smaksätta dem med en gnutta pomeransskal, för det tycker jag är väldigt gott. Men det gäller inte att ta för mycket, för då blir det surt och beskt. Mjöl och övriga torrvaror är upphällda i ett stort mått. Till recept använder jag ett helt vanligt recept från klassiska matboken från Konsum. Som jäst kommer jag att använda torrjäst. När du bakar med torrjäst ska degvätskan vara lite varmare än normalt. Ungefär 45 grader. Det här handlar ju naturligtvis också om en anpassning efter målgruppen. Du vill ju att dina brödätare ska få ett så fluffigt bröd som möjligt. Därför är det bra att röra och känna så att du får precis rätt värme på degvätskan. Och sen ska allt röras ihop och knådas ganska så länge. Om du liksom jag lever i ett hushåll där köksbänken ofta ser ut så här, så är det bra att komplettera det hushållet med ett alldeles särskilt tillbehör. Du behöver helt enkelt en man som kan snickra en uppfällbar bänk. Se där, en helt tom och ren bänk att baka brödet på. Tack Martin! När du formar dina tekakor är det väldigt viktigt att tänka på att inte göra dem för långa. Själva ämnet kan vara väldigt långt som det här, men genom att du delar upp ditt ämne i små korta tekaksmoduler så får du mycket mer användbara och lättätna och trevliga tekakor. På det här viset. Och själva tekakorna gör jag inte heller långa, utan jag rundar till dem så här. Och sen lägger jag dem på plåten. När alla tekakorna är klara är det fint att täcka dem med en duk medan de jäser. Här kan man ta lite grann vad man tycker passar. Det viktiga är att man är konsekvent. Jag föredrar såna här rödvita klassiska dukar när jag låter mina bröd jäsa. När tekakorna jäst klart är det bra att tänka på att befästa viktiga ord, begrepp och uttryck som dina brödätare behöver lära sig. Som till exempel... Och fuss i mjölmen. Och fuss i mjölmen. Och fuss i mjölmen. Och därmed är allt klart. Och du och dina brödätare kommer få en glädje av perfekta tekakor. Anpassade för målgruppen, inte för långa och alldeles underbara.